Afghanistan. Han ett fall och så tog det vid kinderna. Men kommer det sånt till ett chans och vann. Alla bland agenda tillsvar. Först kring på Lombard och Afghanistan. Han ett fall och så tog det vid kinderna. Men kommer det sånt till ett chans och vann. Alla bland agenda tillsvar. Jean-Claude Caron is a party boy. Rozmowa się kręci.